Läsa skräck tycker jag man ska göra hela året om, och särskilt på Valborg. Det här är Disablotet på Valborg av Madeleine Bäck. Tvillingarna Lucia och Albin flyttar med sin familj till Disaberg, en håla mitt ute i de mörka skogarna i norr. Det är något konstigt med platsen och människorna som bor där. När familjen bjuds in till årets Valborgsfirande upptäcker de att folket i Disaberg tar högtiden på blodigt allvar. Den här boken är skriven för barn mellan 10 till 12 och den är lättläst.